Sådär, då har vi en tittartävling från förra veckan att redovisa. Det var ganska svårt tycker jag. Rutger hade varit, han snålade med ledtrådarna och de var inte rätt fångade. Men Håkan Bergström, grattis, du vann. Du var den enda som svarade rätt. Du får en present från Stall Löfgren inom kort. Ledtrådarna till rätt svar, det var alltså Slottsstaden ligger i Malmö. Så det var en skånepåg. Han delägde en häst som hade samma namn som förbundskaptenen Bengt Bengan Johansson i handboll. Bengan är då delägd häst som var med i derbyt i fjol. Sonen heter Bruno som gör att han är då samma namn med fotbollsstjärnan Bruno Conti. Och för den som lyckades räkna ut att detta var då David Neves spel och tipsorakel i ATG Live. Jag kunde då vinna en fin present. Det var ju inte den lättaste tävlingen, det måste jag ju säga. Men grattis till Håkan. Det var bra jobbat. Nu ska vi titta på nästa veckas, eller den här veckans tävling som vi då får fundera på en vecka. Det är en att känna igen en häst som jag körde och tränade för i början av min karriär. I början på det här seklet. Det här är en stilstudie från ett provlopp. Och det fanns en detalj på hästen som är lite ovanlig. Hon namne med sagoberättare. Hon har var svenskfödd, namnet till trots. Och ja, jag tror att om hon vann på V75 så har ni lite granna att fundera över helgen. Välkomna med era svar, rutger@lovgren.se. Och det går ju naturligtvis jättebra att prenumerera, det är gratis. Så får ni reda på all info som kommer, både webb-tv och andra nyheter som vi släpper under veckan. Så klicka bara på klockan så är ni med i det utbudet som kommer. Nästa vecka hoppas vi har fått tillbaka sjuklingen. Och då ska vi få höra både anekdoter och tittarfrågor och lite annat också. Ha en skön vecka så kämpar vi på med stallformen under tiden. Hej då!